Lägg dig ner och slut ögonen. Gör det bekvämt för dig. Se till att du kommer få sova ostört. Börja med att bara andas. Känn andningen. Utan att andas på något särskilt sätt. Lägg nu märke till vad du kan känna i dina händer. Bara var där med uppmärksamheten. Och se vilka sensationer som du är medveten om när du flyttar ditt fokus till händerna. Lägg märke till hur händerna ligger, hur de är positionerade. Lägg märke till hur det känns i varje led. I knogarna. I handleden. Bara fortsätt att andas. Och för uppmärksamheten till dina fötter. Bara känn fötterna. Känn tårna. Hälarna. Och ovansidan av foten. Och fotleden. Och även här, se om du kan känna var lederna sitter. Och fortsätt att andas. Lägg märke till ansiktet och ögonen. Lägg märke till eventuella spänningar i ansiktet, speciellt runt ögonen. Låt det få bli ett mellanrum mellan dina tänder när du slappnar av i käken. Låt nacken och axlarna får bli lösa så att huvudet kan få gå dit det vill. Det kanske vill rulla åt ena sidan. Eller så förblir det som det är just nu. Lägg märke till bröstkorgen. Känn andningen i bröstkorgen. Vad kan du känna för sensationer här? Vad kan du känna förutom andningen? Finns det någonting bakom bröstbenet, inne i kroppen? Som du kan känna. En pirrning. En värme. En kyla. Ett tryck. Inifrån och ut. Utifrån och in. Det kan vara lite olika. Och bara
titta på baksidan av dina slutna ögonlock och bli medveten om andningen igen. Om en liten stund så ska jag be dig att du använder en av dina absolut största tillgångar, nämligen din fantasi. Och jag vill att du föreställer dig att du där du är just nu, finns det en trygg och lugnande natur runt dig. Ungefär som att det du ligger på skulle stå mitt i en djungel med en massa vackra färger. Där du vet instinktivt att du är säker. För det här är din djungel, din regnskog. Och du bestämmer vad eller vem som får komma in här. Du kan föreställa dig det som en regnskog med en stor kupol över. Som att någon hade ställt en genomskinlig skål över den här skogen. En skål upp och ner. Och när du lägger märke till det, så vet du att ditt undermedvetna sinne börjar att producera känslor, sensationer, kanske sensationer som påminner om dem som du kände efter i bröstet, i fingerlederna, i fötterna. Kanske känslor som känns precis som ett vanligt tryck. Kanske känslor som du känner med känslan. Och du vet att du är helt trygg. Alla de här gröna bladen. Solen som sipprar in och som färgas av bladen blir till ett grönt ljus. Som helar, lindrar och läker. Helar, lenar, lindrar, läker alla sår som du eventuellt har med dig. Just nu så är det tid för trygghet. Och jag vill att du föreställer dig nu en person som du känner dig väldigt trygg med. Det kan vara en person ifrån ditt liv. Det kan vara en person som inte lever längre. Det kan vara en fiktiv person. Huvudsaken är att du känner att det här är någon som ger dig trygghet på ditt sätt och i din takt. Och jag skulle gissa att ungefär nu så är ditt undermedvetna sinne helt fokuserat på min röst. Vilket innebär att kroppen kan bli tyngre, mer avslappnad och du kan bli mer och mer inre fokuserad och känna
kroppen. Bli medveten om att kroppen och tankarna är två skilda zoner som ändå är en del av din helhet. Och det blir tydligt för dig att du kan renodla de här zonerna när du behöver det. Till exempel när vi är i kontakt med kroppen och slappnar av, så går vi sakta mot sömn. Och den här personen, den kan sammanblandas med andra personer. Alla människor som du litar på, som du känner dig trygg med i det här livet eller i ett annat liv. Och nu skulle jag vilja att du tänker lite grann på utrymmet som finns utanför rummet där du befinner dig just nu. Och jag vill att du föreställer dig att utanför dörren eller vad det nu är som leder in till ett annat rum, vad det nu är som leder ut ifrån det utrymmet som du befinner dig i. Där utanför så står det en stol bredvid dörren eller öppningen. Och du märker till din glädje att här sitter den här trygga personen, den här trygga personen som kanske är en sammanblandning av allt tryggt som du vet. Som att energin, den trygga energin i form av en färg sitter där och bara blir starkare. Ditt undermedvetna ger det här en färg eller flera eller ingen alls. Och du märker nu och du tillåter och känner dig trygg med att den här färgen får fylla även din kropp. Som fyller dig med lugn och trygghet och avslappning. Och föreställ dig att du ser dig själv ligga där du ligger utifrån, som på film. Och där utanför sitter den här personen. Den här personen sitter där och vakar över dig. Och du kan nu lägga dig i din egen kropp igen. Och upplev rummet, utrymmet, här och nu. Precis som det var innan. Fantasierna. Känn tyngden från kroppen mot underlaget. Känn händerna. Vid det här laget så kan det vara lite svårt att känna exakt hur man har vissa kroppsdelar, men det är helt okej. Det är helt normalt. Men du kan känna någonting i kroppen när du är här och nu. I det oförändrade utrymmet som du la dig i
innan hypnosen. Och du kan känna någonting i kroppen åt den riktningen där den här personen sitter. Du kan känna någonting i kroppen som bekräftar att den här trygga personen finns där utanför. Och det här är en sammanblandning av dina inre trygga relationer. För relationer kan man ha till även fiktiva personer. Personer som inte finns med oss. Och personer som finns. Vi kan ha en helt annan inre relation till vissa människor än vad vår yttre relation är. Så det är bara dina. Och nu när du vet att någon vakar över dig, att någon håller dig trygg och upprätthåller den regeln som vi satte, att det är du som bestämmer vad det är som får komma in, vem det är som får komma in. Och det här är ditt utrymme, precis som det utrymmet i den här regnskogen. Huset eller lägenheten eller väggarna eller vad det nu är som finns runt omkring dig. Det är den här kupolen. Det som får dig att känna dig ännu mer trygg. Och om en liten stund nu så kommer jag fördjupa transen ytterligare. För att kunna prata mer fritt med ditt undermedvetna sinne. Prata mer direkt. Och eftersom att det är ditt undermedvetna jag pratar med, så kan ditt medvetna sinne tänka vad du vill. Du behöver inte ens lyssna på mig om du inte vill. Dina öron hör min röst. Och det är det enda som behövs. Jag kommer räkna från 5 ner till 0 för varje siffra, för varje andetag. Då går du bara dubbelt så djupt, helt automatiskt. Du kan känna för varje siffra, för varje andetag, hur musklerna släpper taget om dig. Och det kan vara svårt att skilja mellan om det är du som gör det med flit eller om det är hypnosen och ditt undermedvetna. Och de här två föreställningarna glider över och in i varandra, så att det ena lika gärna kan vara det andra. Och det är hypnosens natur. Så då räknar jag nu från 5. Hela vägen ner till 0. 5. Dubbelt så avslappnad. 4. Bakåt och inåt. 3. Mer och mer inre fokuserad. 2. Kroppen känns tyngre. 1. Behagligt tyngre. Och 0. Jättebra. Ditt undermedvetna sinne vet och kan förändra saker. Mer saker än vad de flesta tror är möjligt. Och det spelar ingen roll vad du tänker.
eller om du tänker att dina tankar eventuellt skulle kunna förändra något här och nu. Men det är en tanke på en tanke som är, ja, den är egentligen inte särskilt, vad ska man säga? Den innehåller inte särskilt mycket substans. Men det är här och nu. Och annars har dina tankar en väldig makt över det du väljer att rikta dem mot. De automatiska tankarna som kanske tidigare har besvärat dig, de gör inte det längre. Dina tankar kommer att vara som ulliga moln som glider över himlen. Och precis som fåglarna kan flyga över ditt huvud, så behöver de inte bygga bo i ditt hår. Och det här är någonting som ditt undermedvetna vet precis hur man gör. Så ditt undermedvetna ser till att från och med nu så sover du gott om natten tills du vaknar på morgonen, den tid som du behöver vakna. Ditt undermedvetna sinne har programmerat dig att ha det sovmönster som du har haft hittills. Det undermedvetna är som en överbeskyddande förälder och tror kanske att den har en bra lösning. Men vill också bara hitta en så bra lösning som möjligt. Och just nu så är den bästa lösningen att du får sova hela natten tills du vaknar på morgonen. Och från och med nu så gör du det. Jag kommer räkna från 1 till 10. Och om du vill sova, eller om du redan sover, så kommer de här siffrorna bara sväva ovanför huvudet på dig som ulliga moln. Och du kan glida djupare in i sömnen. Om du vill eller behöver komma tillbaka från det här tillståndet, så behöver du helt enkelt bara vilja det. Så kommer de här siffrorna leda dig upp hela vägen tillbaka till det sinnestillstånd som du hade innan du började hypnosen. Då räknar jag från 1 till 10. 1, 2, 3, 4. 5 halvvägs tillbaka. 6 kan röra på fingrar och tår. 7. 8 ta ett djupt andetag. 9. Och 10. Oavsett hur det blir för dig nu, om du sover eller väljer att sova, eller om du gör annat, så vill jag önska dig all lycka, allt gott på vägen. Kom ihåg att du är viktig och värdefull. Det var allt för den här gången. Hej då!